Filip Cederqvist, seger 5-1 hemma på Hovet i den här mycket viktiga matchen mot Timrå. Hur skön och viktig var den här segern? Otroligt skön, viktig såklart. Och vi får njuta den ikväll och sen laddar vi om på torsdag mot Leksand. Om du får summera matchen, hur lyder din analys? Nej, men jag tycker ändå vi kommer ut lite trevande kanske. Men vi tror på det hela vägen och vi har fått in spets här och har kvar spets. Och det är det som avgör det då. Du är inne på dig själv att första perioden, något trevande kanske. Mittperioden är där det lossnar, Sören som gör det viktiga målet i boxplay. Vad betyder det målet där då med tanke på att det har varit en hel del utvisningar emot oss fram till den punkten? Nej, men det var riktigt skönt att få första målet för en gångs skull. Det känns som vi har släppt in första nu några matcher idag här. Och att Sören gör första och HVT exploderar, det är fantastiskt. Och publiken är lika bra som vanligt och de ger oss energi och då det blir lite lättare att spela då. I slutperioden så går vi ifrån till en i slutändan komfortabel seger. Du gör rätt av målen, vad kan du berätta om det? Det var en rejäl propp du delade ut där alldeles sekunderna innan. Ja, nej, jag har sagt innan, det är kul att tacklas på Hovet. Så det ger både mig och laget energi, så försöker göra det någon gång ibland. Och sen är det bra pass av Jelly, så det är bara på bortre, så det var inte så svårt. Och inför matchen så fick du ta emot dubbla priser, årets utropstecken och priset för ambition och attityd. Hur kändes det? Jag förstår att det är någonstans ett kvitto på det hårda jobb du lägger ner. Nej, men det är fantastiskt roligt och tack till alla fans som har röstat och stöttat mig genom hela året. Det har verkligen varit, det har blivit lättare helt enkelt. De har stöttat mig väldigt mycket och laget. Och de är här match in och match ut och det betyder oerhört mycket för oss. Och jag är oerhört stolt att få det här priset och kommer göra allt nu för att avsluta säsongen bra. Ja, för serien rullar ju vidare. 5 matcher kvar, nu har vi 3 raka vinster och fortsatt viktiga matcher framför oss. Hur tar vi oss an dem här? Nej, men som vi har gjort efter nyår tycker jag. Vi har något bra på gång helt klart och hela gruppen är med på det och vi har 4 kedjor som kan bidra. Så det är bara att spela som vi har gjort så kommer det gå bra.